Så, vi står här med Recepi, målskytten i första halvlek. Kan du beskriva ditt mål lite grann? Jag var och petar in den. Ja. Jag får en boll, jag vet om det var chans tror jag. Vi är på rätt plats. Vid rätt tillfälle. Sätter bara dit den. 1-0. Skön känsla. Efter målet där när någon kommer in lite grann, kan du beskriva lite hur det känns ute på planen då? Jag vet inte, själv känns det som att det var att kämpa vidare. Jobba, tro på det, så tar vi 3 poäng. Ja. Vad ska vi göra annorlunda nu i andra för att fortsätta, för att kunna få hål på deras kompakta försvar ändå? Alltså jag vet inte, det är bara att fortsätta tro på vårt spel. Spela så som vi har kommit överens om och så släpper det. Vi är nära flera gånger, så det är bara att fortsätta. Yes. Mm, tack så mycket. Tack själv.